här är jag när jag är 6 år gammal, en liten parvel i Brasilien. Och jag minns så väl barfota när man gick runt och skar sig på skräp och brände sig på cigarettfimpar. Och så såg jag en dag en tipping point, det här klistermärket Håll Sverige rent. Och då bestämde jag mig för att jag måste förstås bli planetrengörare. Om det innebar att jag skulle bli sopgubbe eller professor i global hållbar utveckling vet jag inte, men det är väl ungefär samma sak. Det här är den vetenskapliga berättelsen om mänsklighetens utmaningar och möjligheter att säkra välfärd på jorden i framtiden. På vår underbart vackra lilla planet. Och det första man måste fråga sig förstås är, vad händer på jorden idag? Och då är det bra att påminna sig att bara för några veckor sedan så kom den första analysen som pekar på att bara metanutsläpp från tinande permafrost kan skada den globala ekonomin med 60 triljarder dollar. Den globala årliga BNP är 70 triljarder dollar. Vetenskapliga beläggen att den arabiska våren nog inte skulle ha kommit till skala om vi inte också kombinerar både den sociala tipping pointen med 120% ökade fosforpriser, 130% ökade oljepriser och att president Putin och premiärminister Rudd efter 12 års torka stänger sina exportgränser för spannmål som skapar en sån turbulens att konsumenter i Kairo går man ur huset. Och för första gången i mänsklighetens historia så ser vi en socialekologisk kollision på regional skala som skapar destabilisering på stor ekonomisk nivå. Men vi ser också att en orkan Sandy, som normalt sett ska, som alla orkaner alltid gör, svänger ut österut över Atlanten, plötsligt svänger rakt in över Manhattan, lägger till och med Wall Street 3 meter under vatten. En symbolisk signal att ekologi och finans hör intimt samman. Och vetenskap pekar då på att det går inte att förklara den här oväntade händelsen utan att också ta hänsyn till att den arktiska vortexen som håller kall högtrycksluft i Arktis har kollapsat, trycker ner kall luft och pressade in orkanen över Manhattan. Som bland annat också kan förklara varför vi har så kalla vintrar här i Sverige de senaste åren. Och så har vi katastrofen just nu, orkanen Yolanda, som är den högst registrerade vindhastigheten som någonsin slår land. Och självklart är det så att antropogen klimatförändring som höjer temperaturen i haven påverkar den typen av amplitud. Detta är en värld idag vid 0,85 graders uppvärmning. Det här innebär, kära vänner, att vår underbart vackra, mycket begränsade lilla planet faktiskt är utsatt för ett antal mänskliga tryck. Och det första trycket på vår planet är mänskligheten självt. Det är inte bara det att vi är intecknade för 9 miljarder människor. Det här är OECD-data som pekar på, om ni tittar noggrant, på en remarkabel prognos om 300% ökning i BNP bara de kommande 37 åren. Och det här är alltså inte bara siffror om en befolkning. Det handlar om den positiva berättelsen om att vi snart är 4, 5, 6 miljarder människor på det här lilla klotet med en välfärd och en rätt till utveckling motsvarande en genomsnittlig europé. Det andra trycket är förstås klimatförändringarna. Vi destabiliserar energisystemet på ett sätt som nu är på väg att faktiskt, om ni tittar på den vänstra grafen, tar oss mot en 4 graders framtid. Vi har inte varit där på 25 miljoner år. Det tredje trycket på planeten är förstås att man skulle önska att planeten vore resilient och motståndskraftig när vi stör hela energisystemet. Istället så vet vi idag att aldrig har vi utarmat våra ekosystem så snabbt som de senaste 50 åren. Och forskning visar nu till och med att vi kan ha en tipping point i stora system som regnskogen för att vi håller på och trycker på systemet så kraftfullt. Och den sista och fjärde tipping pointen, det är när sådana här system som de vackra korallreven som står för välfärd för 250 miljoner kustzonsmänniskor i världen plötsligt flippar över och blir odugliga i termer av vår ekonomi. Och den här typen av tipping points är anledningen till att totalt sett så befinner vi oss i ett läge där vi inte kan utesluta storskaliga förändringar för biologisk mångfald. Vi har således en situation där vi har gått mycket, mycket snabbt från att vara en liten värld på en stor planet till att vara en stor värld på en liten planet. Och det här är en cocktail av förändring som är så allvarlig att vetenskapen idag talar om att vi har gått in i en helt ny geologisk era, antropocen. Antros för mänsklighet, 7 miljarder människor gånger vår industriella metabolism utgör idag en geologisk kraft av förändring på planetär skala. Och detta fick vi belagt bara de senaste 5, 6, 7 åren.
Och var kommer då den här evidensen ifrån? Ja, den kommer ifrån de hockeyklubbsmönster som vi alla har lärt känna. Och det är inte bara koldioxid. Ni kan välja vilken parameter ni vill som avgörande för vår välfärd och ekonomiska tillväxt. Så ser den ut exakt så här. Fram till 1955 har vi väldigt lite påverkan på planeten som helhet. Och sen startar vi den acceleration som har lett oss till de här hockeyklubborna. Varningarna kom tidigt. Rachel Carsons Silent Spring 1962. Romklubbens Club of Rome-rapport 1972. Som varnade mänskligheten att kör vi på det här sättet, där vi helt enkelt inte tar hänsyn till att vi håller på att underminera våra livsuppehållande system, så riskerar tillväxt och ekonomi att dras ner någon gång 2020-2030. Man skulle kunna, när man tittar på den här grafen, faktiskt förstå att ingen trodde dem. Vi sköts ner, eller de sköts ner, för att vi hade ju bara börjat den här resan. Men idag är vi här uppe. Idag står vi i toppen av ett berg av empiri. Vi är den första generationen att veta att vi kan destabilisera vår vackra planet. Vi är troligtvis den sista generationen som kan göra någonting åt det. Och det är det nya läget. Vad säger då klimatforskningen? Jo, IPCC-rapport kom ut för bara någon månad sedan och pekar tydligt att vi är på väg längs den här röda linjen som tar oss mot 4 grader. Men den visar också att vi har ett fönster. Vi har ett fönster att böja den stora utsläppskurvan av växthusgaser och ta oss till en framtid under 2 grader. Men det kommer kräva i princip en fossilfri ekonomi om 50 år. Jag vill påminna om en sak, att vi förstår inte riktigt exakt vad det här innebär i termer av förändringar. Och man ställer väl sig frågan också när vi talar om gigaton utsläpp och koldioxid i sån stor skala. Vad betyder det här egentligen? Ja, det här är 1 kilo koldioxid. Det här är motsvarande den mängd koldioxid som vi släpper ut i storleksordningen en varannan timme. 16 sådana här per dag och person i Sverige i genomsnitt. 7000 sådana här varje år. En hamburgare motsvarar så här mängd koldioxid. Det är alltså stora, enorma mängder koldioxid som vi släpper ut. Vi har ökat koldioxidkoncentrationen med 30-40%. Men det som är så otroligt viktigt med de här graferna ni ser på väggen här är att det som tar oss till 4 grader enligt klimatmodellerna är utsläpp av just koldioxid. Modellerna antar fortfarande att de här systemen är intakta. Och kan ni tänka er att haven och skogarna och markerna, vår vackra natur, tar upp 60% av våra utsläpp av koldioxid. Världens största subvention till vår ekonomi. Och det är någonting som kräver att vi förvaltar planeten på ett integrerat sätt. Dessutom så måste vi ta hänsyn till riskbilden. Vi översatte IPCC nyligen genom en stiftelse som heter Global Challenges Foundation som pekar bara på en enda faktor som vi sällan talar om. Vi pratar ju om ppm och koldioxid. Vi pratar normalt sett om medelvärden och vad finns risken för att vi når 2 grader. Men vad är sannolikheten för att vi skulle nå en situation som skulle vara i sannoliken katastrofal? Vad skulle vara risken att nå 6 grader? Och då visar analyserna, kan ni tänka er, att sannolikheten för att nå en 6 graders framtid, som enligt vetenskapen har väldigt lite osäkerhet vad gäller att vara fullständigt oacceptabel, ligger i storleksordningen 1,6%. Vad är då 1,6% sannolikhet för en sån oacceptabel katastrofal framtid? Jo, det motsvarar ungefär som att vi skulle acceptera att 1500 flygplan kraschar varje dag. Det vill säga det är risknivåer som vi aldrig skulle acceptera i någon annan sektor i samhället. Faktum är att Swiss Re, en av världens största återförsäkringsbolag, gick ut veckan innan IPCC-rapporten släpptes och sa att när den här typen av katastrofala risker går över 1% så kan inte vi garantera ens att försäkra den typen av risker. För vi jobbar inte på procentnivåer, vi jobbar på promillerisker. Det är situationen vi är idag. Och det räcker inte att förstå den typen av tryck. Vi måste också förstå resiliens, det vill säga förmågan att undvika tipping points. Och här är ett exempel på det som gör att vetenskapen idag är mer nervös än vad vi tidigare har varit. För hittills har jag pratat om trycket, det vill säga hockeyklubborna. Den stora frågan är ju hur svarar planeten på vårt tryck? Och oerhört mycket forskning pekar just på det som inledde hela seminariet idag. Att under väldigt, väldigt långa perioder så kan ekosystemen och naturen leverera till ekonomin på ett positivt sätt. För att skogar, Östersjön, gräsmarker, polarområden befinner sig i ett starkt jämviktsläge. Vi trycker på det här systemet och successivt så förlorar systemet sin motståndskraft.
Och med en liten, liten extra förändring så kan systemet abrupt till över en tröskel och hamna i ett läge där det inte längre är ett önskvärt tillstånd för vår välfärd. Och det här är kanske den viktigaste grafen av dem alla idag för att förstå den riskbilden. Det här är data över Grönland. Det är satellitdata från NASA. Den visar månader på år på x-axeln från januari till december. Och bara en procentsiffra på y-axeln av hur stor andel av inkommande värme från solen studsar tillbaka till rymden. Och som ni ser i de här färgade linjerna så är den nivån i storleksordningen 90-95%. Det vill säga det önskvärda tillståndet för mänskligheten är förstås att Grönland är precis som era bord här. Vita ytor som studsar tillbaka värme till rymden. Fungerar som gigantiska speglar, kylsystem för planeten. Vi vet idag att planeten behöver de här två stora kylsystemen, Arktis och Antarktis, för att vara kvar i sitt jämviktsläge. Titta på den röda linjen, det är förra året. För första gången observerades historia så går den här reflektiviteten ner under 50% på grund av att hela Grönlands yta under 2 veckor smälter och skiftar färg och blir något mörkare. Och beräkningar visar nu att de här 2 veckorna motsvarar ett energiupptag, ny värme i atmosfären motsvarande 300 exajoule. Den globala energikonsumtionen är 600 exajoule. USA använder 200 exajoule per år. Lilla Danmark går om Kina och USA som världens största klimatpåverkande nation på jorden. När moder jord lägger i sina feedbacks. Och det vet vi inte om det här är en tipping point. Antagligen så är det en första signal om att vi bör nu vara försiktiga. Det här ledde oss forskare till att ställa följande fråga. Om vi förstår risken för tröskeleffekter, om vi förstår värdet av resiliens, om vi förstår trycket i antropocen, finns det en risk att hela jämviktsläget för planeten kan ruckas? Och för att svara på den frågan så måste man först ställa sig frågan, vad är det önskvärda tillståndet på planeten? Vilket jämviktsläge vill vi vara i? Och forskningen kan svara på den frågan. Och det kommer föga förvånande från vår isdata. Det här är isdata från Grönland. Och det är en spännande period. Det är 100 000 år på x-axeln. Hälften av den perioden vi har varit moderna människor på jorden. Vi har alltså haft samma intellektuella och fysiska förmåga att bygga civilisationer så som vi känner det. Och på y-axeln har ni temperaturvariation, en bra proxy av hur det var att leva på jorden. Och det var, som ni kan ana, en hoppig resa för mänskligheten. Vi var några få miljoner människor. Vi var jägare och samlare. Vi hade, för att uttrycka sig enkelt, a rough time. Det finns en låg punkt där vid 75 000 år då mesta av färskvattnet var fruset i polerna. Det var 70 meter lägre havsyta. Och kan ni tänka er att senaste genetiska forskning från Steven Oppenheimer och kollegor visar att vi var bara 15 000 fertila vuxna kvar på jorden. Vi var i princip utrotningshotade. Och sanna mina ord, vi är väldigt nära släkt allihopa. Sen går vi in i Edens lustgård. Vi går in i det vi lär oss i skolan att kalla holocen. Den senaste interglacialen. Temperaturen under holocen de senaste 10 000 åren varierar med hisnande bara 1 grad. Vi har precis gått in i den här perioden. Vad gör vi? Vi uppfinner jordbruket. Världens viktigaste uppfinning. Det blir startpunkten för det vi kallar för vår civilisationsresa. Vi är 3 miljarder människor vid punkten för den stora accelerationen. Vi är 7 idag, intecknade för 9. Den vetenskapliga slutsatsen är precis lika enkel som den är dramatisk. Holocen är det enda jämviktsläge på planeten som vi känner till som kan stödja den mänsklighet och den moderna värld så som vi värderar den. Och det som är så otroligt bra med den slutsatsen är att vi känner holocen väldigt väl. Holocen är fantastiskt. Allting vi värderar av skönhet på jorden sätter sig i holocen. Vår vackra skärgård, våra polarområden, våra regnskogar, våra korallrevsystem. Det genetiska mångfalden, koden har ju funnits i hundratals miljoner år. Men det är i holocen allting sätter sig. Det är allting vi bygger. Att en bonde vet att man kan så första veckan i maj och ha värme för att kunna skörda 100 dagar senare sätter sig i holocen. Regnsäsongerna blir förutsägbara. Det var därför vi uppfann jordbruket på 4 olika platser på jorden samtidigt. Det var ingen som hade Twitter eller Facebook eller SMS. Utan det var så att holocen var så förbaskat bra för oss att bygga den typen av modern värld så som vi känner den. Så då ställer vi oss frågan, om vi nu känner holocen så väl, vad är det då för miljöprocesser som styr och reglerar holocen? Och kan vi för varje sån sätta ett säkert gränsvärde bortom vilket vi riskerar tröskeleffekter? Och det ledde till
ramverket som vi har kallat för Planetary Boundaries, som har letts av svensk forskning och som idag används som en bas för diskussionerna till och med i generalförsamlingen FN för en ny modell för välfärd inom jordens säkra gränser. Och jag är ju helt övertygad om att om det gick att intervjua Moder Jord och fråga henne, vilka miljöprocesser tycker du är viktiga? Och kan du säga till oss motsvarigheten för vår 38 graders kroppstemperatur bortom vilken vi riskerar att må riktigt dåligt, så skulle jorden svara att det är de här 9 processerna som är viktiga, från klimat till biologisk mångfald. Och att vi då kan definiera ett säkert manöverutrymme om ni pressar forskningen. Och det är spännande, för det innebär att vi nu för första gången har en målbild för vad global hållbarhet innebär. Och det är viktigt för att världens ledare har äntligen förstått att global hållbarhet är också en förutsättning för lokal välfärd. Så det här översätts då till insikten om 2 saker. Det ena är interaktioner. Och det här är ett sätt att förklara det på ett väldigt pedagogiskt sätt, tycker jag. För vi talar nästan alltid bara om att det är klimat som är den stora miljöfrågan. Men titta här, ska ni få se hur felaktigt det är. Här är våra utsläpp av växthusgaser under de senaste 50 åren. Från 4 till 9 miljarder ton. Koldioxid lever i atmosfären i över 1000 år. Så man skulle tro att det är ytan under den här kurvan som har lett till 0,85 graders uppvärmning. Men icke, utan som jag nämnde tidigare, haven och våra markområden tar upp hälften av våra utsläpp. Men det är en insikt. Men titta här vad som har hänt över tid. För bara 50 år sedan så tog planeten upp 2 enheter. Idag tar planeten upp över 4,5. Vad är det som pågår? Jo, det som sker är att planeten beter sig precis som resiliensteori skulle stipulera. Jorden befinner sig i holocens jämviktsläge och tillämpar sina biogeofysiska processer för att vara kvar i det jämviktsläge. Och tillämpar all sin buffringsförmåga och tar upp ännu mera koldioxid och ännu mera kraft åt att vara kvar i holocen. Vilket ju då leder till bland annat havsförsurning, men också att svensk skog växer snabbare än någonsin. Det här leder, tycker jag, till en viss ödmjukhet inför de utmaningar vi står inför. Vi måste alltså hålla flera bollar i luften samtidigt. Vi måste tänka i integrerade system. Men vad innebär det då för lösningar? Jo, det innebär för det första att vi måste nu bli planetära förvaltare. Vi måste agera lokalt, men också agera globalt. Och så här har vi definierat hållbar utveckling i sina 3 pelare. Ekonomi, socialt och ekologi. Men jag tror vi måste nu erkänna att, ursäkta Gro Harlem Brundtland, att det här har blivit vad jag skulle kalla för en Mickey Mouse-ekonomi. Det vill säga, ekonomin har skett på bekostnad av de sociala och ekologiska systemen. Och tar man ett nytt planetärt grepp i antropocen, så innebär det att vi nu skapar möjlighet för en ny tillväxtmodell. En modell där ekonomin tjänar samhället som opererar inom de säkra gränserna för en stabil planet. Och vi har nu levererat in väldigt mycket vetenskap med många kollegor i världen. Ett ramverk där man skulle kunna bygga en målbild för mänskligheten från energisäkerhet, matsäkerhet, vattensäkerhet inom planetens gränser som möjliggör för ekonomisk tillväxt som tjänar samhället men som sätter hårda globala klimat- och miljömål. Och det är en spännande debatt som nu pågår globalt som en lösning för att skapa utrymme för innovation och utveckling men hålla sig på spelplanen. Det innebär alltså att lämna den värld vi idag befinner oss i som ju präglas av tillväxt utan gränser. Att erkänna att vi forskare kanske allt för mycket har betonat att det finns gränser för tillväxt. Att miljön ska skyddas och mänskligheten är den stora boven. Till ett nytt paradigm som handlar om tillväxt inom säkra gränser. Och det spännande är ju att The Economist pekar ju tydligt på att vi i de nordiska länderna är kanske nästa supermodell för att börja tänka på mera integrerade sätt. Det innebär också att vi måste ta etik och att dela med oss på ett nytt sätt. Om vi måste ta hänsyn till biofysiska gränser i den yttre ringen, så finns det förstås i en värld som snart är 9 miljarder människor ett stort etiskt ansvar att ge ett socialt golv med tillgång. För plötsligt måste vi dela på en global kolbudget, en global fosforbudget, en global vattenbudget som är det utrymme vi har kvar på planeten. Och det har lett till den här donutmodellen för en social, ett etiskt och rättvis framtid i den här globaliserade världen vi befinner oss i. Vi bedömer att det är 6 stora transformationer som världen behöver genomföra för att kunna transformera sig in i en önskvärt säkert manöverutrymme. De 2 viktigaste är utan tvekan den stora globala energitransformationen till en fossilfri energiframtid, men också en mattransformation till hållbar livsmedelsförsörjning.
Vi har visat ganska nyligen att det går att försörja en värld på 9 miljarder människor genom hållbara jordbruksmetoder och genom att jobba i hela kedjan från produktion till konsumtion. Och här är ju förstås hela Axfood, Antoni Axson Johnson stiftelsen central aktör i Sverige och globalt. Energitransformationen är också så spännande. Titta på de här kurvorna med sol och vind från Christian Azar i Göteborg. Fram tills för 10 år sedan kunde man säga att sol och vind var en liten del av energimixen. Nu börjar det gå till skala. Du vaknar upp imorgon i Tyskland så är sannolikheten att ungefär 25% av din el faktiskt kommer från sol och vind. En otroligt spännande möjlighet nu när hållbar energi börjar bli konkurrenskraftig. Och det här leder då till slutsatsen att vi befinner oss i ett otroligt avgörande läge. Kanske det mest hotfulla, men det mest utmanande vi någonsin har befunnit oss i. Och grundkoden är ganska enkelt. Det handlar om att återkoppla vår ekonomi till biosfären. Det handlar om att förvalta den återstående skönheten på jorden. Det handlar om att våga och det handlar om att nu driva på en stor transformation som inte handlar om att minska våra förutsättningar för välfärd utan att öka dem inom planetens säkra spelplan. Tack så mycket.